Jag heter Charlotte Lund och jag arbetar som projektledare på Lunda fastigheter i Lunds kommun. Vi befinner oss här i stadshallen mitt på Stortorget i Lund. En plats som många passerar, som är full med byggbodar och ska bli snart klar. Vi är halvväg i bygget och snart kommer vi öppna upp stadshallen igen. Invigningen av stadshallen kommer att ske sista helgen i november i år. Huset är tänkt som en demokratisk öppen plats där alla lundabor och besökare möts. En tillgänglig plats där du ska kunna ta dig runt i byggnaden oavsett vilka behov du har. Och huset kommer att vara fullt av aktiviteter. Det kommer att vara allt från dans, musik, teater till konserter, kongresser. Välkommen till stadshallen! Hej, jag heter Peter Johannesson, jobbar som platschef på Otto Magnusson och jag är ansvarig för hela projektet på stadshallen. Det är ett väldigt speciellt projekt med svåra saker och mycket beslut som ska tas hela vägen. Så jag vill rikta ett stort tack till alla som har varit delaktiga. Tack!